Välkomna åter till RAF The Battle of Britain 1940. Vi är fortfarande på den 20 augusti. Men klockan har avancerat fram till 18:00 så att vi är på sluttampen här. Förra vändan så hade de i stort sett slut på Fighters i luftflotte 2. Och det var ju det som räddade oss. Nu har de fått tillbaka alla här. Men vår räddning kan vara att det finns bara 6 stycken grupper med Heinkel 111 kvar till förfogande där. Samtidigt så ser det väldigt bra ut för våran del. Vi har bara 3 stycken av våra skvadroner som ligger här på Toteboard. Och som ni ser så har jag redan skickat upp. Och jag har valt att sända upp 2 stycken på patrull i stort sett överallt i det här området. 3 stycken över London som är knutpunkten. Vi avslutade förra gången med den här Time Advanced 2 men No Early Warning. Eller Advanced Warning står det för. Så att vi har bara den här luftslottet 2 South att gå efter. Och det är den vi kommer att dra nu. För nu börjar vi med Raid Phase för det. Och det är Biggin Hill Airfield och det är Strategic Value 3. Så det kommer att bli en Major Raid. Och vi har 2, 4. Patch Clouds 7 plus 3, 10 till att börja med. 15 tycker jag om. Early and Limited. Då går vi vidare på internet. Raid Size. Raid Size 7. Och därefter har vi vår Limited. Och då ska vi se en Early så får vi de som är in range på patrull och de på marken där. Jag tror eftersom det är som vanligt ett flygfält så den som är nere på marken får börja att gå upp. Vi har ju även London, de här 3 skvadronerna vi kastar upp. Det är 211 och 611 där vi kan få. Det var alltså 7 grupper som kommer in här. Vi vill väl ha lite kvar. Vad har vi för några? Vi har B, C. Vi kan ta en C. Och hade vi någon B här? Ja, jag vill ha in den där. Vi tar en till härifrån kanske. Ja, det gör vi. Då har vi också 7 stycken med oss. Har vi lite kvar här. För den där follow-up raiden som kan komma. 7 stycken. Och det kommer att se ut så här alldeles strax. Precis. Och det här innebär att jag måste flytta upp några här. Jag är ju mer 2 mot 1. Och 2 Spitfires kommer att ta sig igenom här för att behålla tillräckligt mycket poäng för att komma upp på en bra tabell. Då ska vi dra en approach event. Radio confusion. If 5 or more squadrons in raid, move one full B squadron to the in-flight box. Vi hade med en B-skvadron och det är den. Då kommer vi ner ett steg till på den där. Och nu ska vi se här. 3, 6, 9, 13 mot 2. Vi kommer upp till G-tabellen. Och 4. 4 har varit bra innan. Vi får se hur det här ser ut. Det ger en light loss och en disrupt. Så en light loss på A. Och en disrupt på C som gör att de går till in-flight box. Ja. För vår del så blir det abort på A och disrupt
på B och ingenting på C. Så aborten gör att de här hoppar hit. Här är ju ingenting kvar att snacka om utan vi kommer att ta allihopa där. Vi ska se. Big Wing from more than one squadron from 12th group. Vi har bara 11:e gruppen här. Och då ska vi räkna över. Vad har vi? Det är 15, 16, 17, 20, 8, 32 mot 4. Det vill säga att vi hamnar på H. Det är en trevlig tabell att gå på. Och en 5 tror jag är ganska suveränt. Då har vi Hal. Old Pal Hal. A. Heavy loss. B. Får abort. Det är bra för då kommer de ju inte igenom i alla fall. Och L på C. Nu börjar den här poängtavlan här se riktigt trevlig ut. A och C tar disrupt. Det är de här. Och för oss så betyder detta att jag tror att vi går reduced. Ja. Men det gör faktiskt inte så mycket. Eftersom time advance är 2. Så vi kommer avsluta dagen här lite snabbt i det här avsnittet. Och det gör vi efter att vi har gjort en German recovery. Så vi flyttar upp de här igen. Och då går vi ju till Airfield Operation. German Fighter Turnaround. Fixa allt det här. Sen är det Squadron Turnaround. Lägger tillbaka allting. Jag gör det utanför kameran. Så blir det så här. Givetvis så gjorde jag ju fel redan här. Vi går inte på Airfield Operation, vi går till Calendar Update Phase. Men det är samma här, bara det att det är Squadron and Group Reset som börjar. Sen är det Night Raids som vi inte kör med. Day Advance, Day Card Draw. Nu ska vi se. Vi har här borta. Det är en kortis denna gången. 2 dagar. Som vi då flyttar fram den här. Vi kommer till 22 augusti istället. Vilket också ger oss 2 victory points. Sen har vi Day Event. Luftflotte 3-gruppen till Luftflotte 2. If the date is August 21. Ja, det passerade vi precis. Och Luftflotte 3-gruppen may join raids in Luftflotte 2. Ja. Då flippar vi runt den där. Och det här kan ställa till ganska mycket. För som ni såg förra avsnittet här så räddades jag ju på grund av att det var slut på fighters här. Men nu har de även den här poolen att plocka ur både bombare då och fighters. Men sånt är livet. Vi ligger på stadiga plus 10 där borta så att det är trevligt ändå. Update replacement points per card. Då lägger vi upp den här. Hurricane 4 upp. Spitfire 4 upp. Blenheim Singleton German Fighters 3. Och Level Bombers 2. Sen har vi Experienced Pilots. Och vi hade ju som sagt då plus 10 så vi får 2 piloter. Vi lägger den på rätt ställe där borta också. Ska se, det var 3:e rädagen den. Sen har vi Light Loss Replacements. Och för våran del så är det hyfsat lätt för vi har bara en Hurricane. Som vi får placera ut igen. Däremot för tyskarna så är det här lite tyngre. För då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fighters.
Då ska vi flytta ner de här fighters med 7 steg. Kommer ner till 9. Sen har vi level bombers. Och då har vi 3, 4, 5 och 6. På så sätt. Därefter så är det då heavy loss replacements. Och här fortsätter vi. Det är 1, 2, 3 tyska fighters. Nu börjar vi komma neråt de nivåerna jag vill se där. Och har vi 1, 2, 3, 4. På level bombers 1, 2, 3, 4. Det är när de här börjar komma ner till 0 som vi går upp i den här Luftwaffe depletion. Och då blir det betydligt lättare. För då har de inte så mycket skit att kasta mot oss. Reinforcements. Vi vill såklart ta in lite till. Och just nu så kostar det här oss 3 poäng var. Jag vill plocka in 2. 1, 2, 3. Och har vi någon 111? Ja, det har vi. Den vill vi få in. Och frågan är vad vi vill. Vill vi ha någon mer central kanske? Eller vill vi ha den här VHF:en? De kommer att bli bra så småningom om vi kommer så långt fram. Då kan de nämligen patrullera 2 rutor bort istället för denna. Jag tror vi tar den. Vi säger att den här VHF:en härifrån kan ju gå via London och ner hit eller gå ända hit bort för att patrullera senare. Sen är det card shuffle check. Där behöver vi inte, här behöver vi absolut blanda om. Och därefter så påbörjar vi nästa dag. Och jag tror att vi kör vidare helt enkelt på det. Så är högarna där borta blandade. Och vi är redo att starta nästa. Repair har vi inte. Time of day ska vi se. 1 framåt. Och vi börjar på 6.00 så vi går vidare till 8. Första räden kom in klockan 8. Weather forecast. Då tar vi den här och så ska vi se. En 4. Det betyder patchy clouds i båda områdena. Så något bättre väder över luftflotte 3:s område. Night Patrol har vi inte advanced warning. Då har vi luftflotte 2 South och luftflotte 2 South. Squadron Patrol assignment. Yes. Det kör vi. Så här kör vi. Jag har försökt spara 2 på marken överallt där det går. I det här stora där de kommer att komma in mot södra delen. Om det inte är någonting speciellt som händer såklart. Och har 2 på patrull överallt också. Har skickat framåt som vanligt. Så vi går helt sonika på. Samma kort verkar det som. Nej, det var det inte. För nu var det 711 och London som var en route. De går mot Biggin Hill. Och som förra gången så är det här ju en Strategic 3. Så det kommer att bli en Major Raid. Så vi har alltså 2, 4, 8, 11 till att börja med. Och en 6 som ger oss 17. Early and accurate. Det var en bra början. 7. Och 4 M109 och 3 Dornier 17. Vi tar fram dem så här. Då har vi där och 3 stycken Dorniers. Var de här en bra blandning? Det var de inte. Nu är de en bra blandning. Och till detta har vi då att vi får möta från 2, 6 och 3. Och London.
Här har vi ju 2 stycken bra. Och vi har i London 2 stycken. Från Biggin Hill skickar vi väl också upp. Här. Ska vi se. Här kommer vi få ha 5 stycken kvar. Jag skulle kanske vilja ha 2 till för att gå in här och veta säkert att jag plockar dem där. Och då har vi från 2.11 och 6.11 också. Vad har vi för några? Vi har A, A, B, B, A. Vi har inga så många C. Har vi några C här? Här hade vi en C och det var en B där också. Den vill jag spara där över. Vi tar den där B. Så gör vi. För då får vi skicka igenom 3 stycken nämligen här. Och mot 2 så vill vi ha i alla fall 16 poäng kvar. Det vill säga att vi behöver ha, ja det spelar inte någon roll vilka 5 vi tar för vi kommer upp till det ändå. Nästa steg sen är 20 och då måste vi ha 5 stycken Spitfire så det har vi inte. Ska vi ta med det istället? Ska vi byta ut? Vi byter ut den där. Och så tar vi och sätter in den istället. Och sen skickar vi vidare de här Hurricanesen. Liten chansning men vi får se. Vi gör så. En raid approach. Altitude. Very early warning hade vi inte och det är inte efter 11. Så den var inte någonting. Men nu i alla fall så har vi ju 20 poäng mot 2. Och då är vi uppe på i-tabellen, den absolut bästa. Men 2 på tärningen så blir det bara en abort på den första men en heavy loss på den andra. Och det är det vi vill åt ordentligt. Och för våran del så är det B som tar abort. Övriga kan gå igenom utan bekymmer. Channel patrollers close escort if target is coast or inland. Ja. Det är det. Så vi får till ytterligare en där. Och då är det tur att vi fick med så många igenom. Då har vi 5 grupper. Vi har 4, 8, 12, 16, 20, 9, 33 mot 4. Och kommer vi upp till en väldigt bra tabell ändå. H-tabellen. Jag tror det är den vi har haft mest tur med hittills. Och allting är ju beskjutet där. En 2 på den. Det kan betyda att de kommer att bomba oss lite. Vi ska se LDH. Så att L light loss på de här. D disrupt. Det är ju att den kommer att gå igenom och bomba. Och heavy damage på C. 4 poäng. För våran del så betyder detta att A får disrupt. Och ingenting på B. Och C får en abort. Vi har en dag ner som kommer igenom mot flygfältet. Och därför som jag ville haft uppe den där egentligen. Hurricane. Men jag tror att det blev bättre på det här sättet. Eftersom vi fick igenom fler. Men vi ska se. 2 poäng har den här bomban med. Och det är reducerat för att det är patchy clouds. Så att allt utom en 6 nu är trevligt. En 5 är helt okej. Det blir ingen skada på den. German Recovery. 4. Och Don igen åker hemåt dit.
clock update 2. Och då ska vi återställa det mesta här för 2 som vanligt. På så sätt. Och som ni ser så har jag ju gått händelsen lite förväg och skickat upp patrullerna. Nästa mål är ju South och East. Och här och här. Det jag har gjort är att tunnat ut lite på marken för att kompensera för de här som ligger på rearm. Här har jag tömt lite mer därför att de där 2 första korten säger mig att förhoppningsvis så kommer det skit här istället. Men det återstår att se. Nu ska vi dra första. Och det är ett radarnät. Det har vi inte haft på länge. Strategic Value 2. Och de är på det. Så att en 6 så är det en minor. Nej, ingenting. East. Och det är ett airfield med Strategic 3. Forward airfield. Och det här kommer vara en major raid. Det vet vi. 2, 4, 7, 10 börjar vi på. Plus en tärning. 11. Sufficient and limited. Och det här kan ställa till lite problem nu. För nu är vi begränsade till bara 611s. Men vi har sufficient eller limited så att vi får se hur mycket plan det kommer först på den här. Det är 8 grupper som kommer. Det är mot ett forward airfield. Jag ska dubbelkolla det här bara. Och nu när jag har dubbelkollat så har jag insett att jag har nog säkert gjort fel på det någon gång tidigare också. Men jag får -2 på min detection för att det inte är mot hela. Och då kommer jag komma ner på en poor intelligence nivå. Så att jag kommer att kasta undan det här kortet och dra ett nytt istället. Så jag måste avgöra redan nu om det är som så att jag vill gå upp och möta dem. Fördelen med detta är att jag kommer inte att kunna få större skada än 2. Så att det här H här uppe på de här tabellerna kommer inte att gälla. Men den grejen här är ju att jag kanske vill få in en delayed response. För då kan jag nämligen få flytta upp från sufficient till early. Och då kan jag få de här som är in range på patrull också. Och det gör att jag kan få in ytterligare 6 stycken skvadroner mot dem. Plus de som finns i 611. Och jag tror att jag vill nog gå upp och möta dem alla 9. Så det kommer att bli en delayed response. För första gången. Ja. Så i 611 så får vi in de här. Nu är ju problemet här att ofta så är det ju som så här. Att när man drar de här korten. Om vi hade något sånt här nu. Att det står Major Raid, Intelligence Poor, No Raid. Det är en 50-50 chans det här för att jag kan gå upp och möta det här och så blir det No Raid. Och då drar jag ytterligare ett nytt kort direkt. Och då slår de till och då ligger alla de här skvadronerna i inflightboxen. Men chansning, vi får se. Major Raid var det. Nu såg jag bara en minor raid. Men vi var ju en major raid. Så det är 10 skvadroner som kommer. Nej, det är 10 grupper som kommer mot våra skvadroner. Och det är en hel bunte ME-109. Vi har en på Channel Patrol. Den som kommer ansluta i Huntbox eftersom det är en delayed response. Och det ser ut
så här. Jag har 30 poäng mot 5. Jag kommer inte att skicka igenom några för att jag är uppe på en G-tabell med det. Och om ingenting händer på den där korten så kommer jag oavsett resultat att få igenom tillräckligt med fighters. För att i alla fall förhindra dem från att få så vansinnigt bra modifikationer. Som ni ser här så är det 3 stycken Junk 87 från tredje. Och det hänger ju samman med den där lilla där uppe. Luftflotte 3 till luftflotte 2. Så vi drar en approach event. British altitude. Very early warning. Nej. Early warning. Accurate intelligence. Nej. After. Nej. Ingenting där. Så att vi slår bara på tabellen. En 6. Trevligt. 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 Och jag tror att vi har chansen att få ett S här. Vi ska se det. Alla A åker på heavy. Alla B åker på light. Vi har en här. En 2. B går på light. 2 till. Och disrupt på de här. För våran del innebär det abort på B. Och nu ska jag läsa på de här ACE-reglerna bara en gång till. Och det är som så här att du måste vara på tabell A till G. Du måste ha tjänat 2 victory points på första striden här. Då får du byta ut en av dem som inte hade någon effekt på sig mot ett S. Och vi har både Hurricane och Spitfire. Som ni ser här så är ju Hurricanesen får ytterligare 1 poäng. Så jag vill byta ut en Hurricane i första läget. Och vad har vi för några? 1-11 är ett bra ställe att få in en. Och vi lägger den där och sen markerar vi att det är 1-11 genom att lägga den där ner istället. Nu innan vi gör någonting annat så ska de här bomba. Och vi drar då en target event. All A-gruppen in the bomber box bomb the secondary target. Så de här kommer att gå på ett radarnät. Hurra! Det är radarnät 6 här i Fornest. Det är ganska viktigt att det inte faller. Men det är 3. Tyvärr så är det ju som så här då att det är bara dive bombers där. Och nej, nu läser jag ett not där. For all bomber gruppen så Junk 87 and target is not a radar. Shift 2 columns right. Nej, så vi behåller den på 3 och går ett steg däråt. Och så slår vi tärningen. Oj, nu fick ni inte se det. En 2. Ger ingenting. Radarnätet är säkert. Nu kommer en bombning till på 10 poäng mot flygfältet här. Och det är lite sämre väder. Men det är mot forward airfield. Så slår vi en 6 här så är det enbart en 2 som är. En 5. 2. Så 1-2 poäng förlorar vi där. Sen är det dispersed på marken. 6-11, där har vi 1. Så vi kan inte ta mer än 1 där. Det är en Spitfire som åker. Vi har rätt så gott om reinforcement points här. Nu däremot så ska vi ta och slå till här. Och vi har massor här. Där är 21 poäng bara på Junkers 87. De är värdelösa i luftstrid. Så det är 26 på 5. Vi kommer komma upp till högsta här, är jag nästan säker på. Ska se. Här är 10 till. Så 36, 46. 36, 40, 44. Nej, vi kommer inte riktigt till överst. Näst överst, alltså H-tabellen här.
Och det som gäller också med delayed response nu är att alla heavy damage räknas om till light. 4. Så A får abort. Det är de här. Light loss på övriga. Så det ger oss 3 poäng till. Och som tidigare, Junk-87 finns det inga reinforcements för, så att de plockar vi bort. De ska egentligen ligga kvar här och bara ligga, men ja. Däremot så ska vi ju räkna dem. Och det är ju 1, 2, 3. Då är det som så här att Junk-87 har tagit så mycket förluster så att de dras tillbaka ifrån slagfältet. Och det händer när man har 3 förluster på dem. Så vi plockar bort samtliga Junk-87 ur kampanjen. Vad var vi? Vi var på en 4 här. Och då ska vi se att vi har Disrupt på B och C. A klarar sig. Time advance. Vi har inte depletat Luftwaffe så det är 0. Och nu har vi ju skitit i det blå skåpet. Men med lite tur så är nästa här mot ett område här. Kanske Portsmouth vore ju trevligt. Mycket trevligt. Jag ska lägga tillbaka de här först. 1, 2, 3, 4. Nej, de ska bara tillbaka här. Junk-87 ska bort. Ja, Port. Strategic 2. 1, 2, ingenting. En 5, det är en Major Raid. Har vi så vi kan täcka det. Det kan bli intressant. Vi har 2 radarnät plus 2 plus den. Så det är uppe i 9 poäng. 14 är sufficient and accurate. Det är inte så bra. Men vi behöver inte bestämma oss än. Vi får se redan först innan vi bestämmer oss ifall vi ska använda oss av den här delayed response igen. Eftersom vi har accurate intelligence. Och en major raid har 9. Och 9 stycken kommer att se ut så här. Det vi kommer att möta är ju att tar vi en delayed response så kommer den här att gå ner hit. Vi har just nu endast de som finns i 1.11 och det är 3 skvadroner. Och de 3 har 11 poäng mot 4. Det är en riktigt illa tabell. Vi har, annars har vi 4-10 och 2-11 också. Och då kan vi få in 7 plus 6 poäng. Så 13 poäng till. Så då är vi uppe i 24 poäng va? Mot 5. Och vi plockar några uppåt där. Och jag tror att det kan vara väl värt det. Eftersom det är en port så kommer den inte ha några victory points. Eller några ytterligare effekter förutom victory points. Så vi kommer att ta den där delayed responsen. Och så skickar vi upp allt vi har. - 2.11 och 4.10. Ordningssinne. Ja,
på sin plats, B på sin plats och C på sin plats. Så. Då ska vi se så att jag räknat rätt givetvis också. Det är 10, det är 20, det är 24 mot 5. Ja, vi är på F-tabellen. Undetected hunter. Hurra. Add another one. Och då är vi plötsligt på 6 stycken. Och då kommer vi att ta förluster. Hur vi än gör nu. Hur vi än slår så kommer vi ta light loss. Får hoppas att det inte blir på A bara. Yes, vi rullar. 3. Där hade vi ju den turen i alla fall så att A kommer att gå igenom sen. Men vi ska se vad som händer med den lilla tysken. Det är DAA. Så det blir en disrupt. Och de här blir abort. Vi tar oss igenom i alla fall där. A kommer igenom med de 3. B blir abortade. Och C tar light loss. 2 poäng kostar det oss. Kan ha varit dumt att gå upp. Vi får se det sen. För just nu så lägger vi -2 victory points bara efter första striden. Och nu så ska de bomba. Interception of coast. None or late. Nej. De ska bomba, ja. De har 15 poäng. Mot en port. 15 och ett mindre. En 6. Det är heavy. 1, 2, 3. Och nu får vi slå till här. Så 15, 16, 17 plus 10. Det är 27 mot 4. Och vi är uppe på G-tabellen. Den där 16 hade vi kunnat behöva slå nu istället. Ja, se där. Då ger vi nämligen heavy loss på A. Men som jag sa innan, under en delayed response så är det bara light. Jag ska se bara så att det gäller även fightersarna eller om det gäller bara bombarna. Against bombers. Yes. Så den här 110 kommer att ta en heavy loss. Och det ger oss tillbaka 2 poäng. Och den här kommer att ta en light loss. Och ger oss tillbaka 1. Nu ligger vi -2 totalt hittills. B kommer att ta light loss. -1 victory point. Helt okej kanske. Och den här kommer att bli disrupted och lämna räden. För våran del så kommer vi inte att ta någonting med ett streck. Vi tar oss hit. Timeros 1. No advance warning. Som tidigare så lägger jag den där så vet vi det. Men det första får vi tjuvkika på det är luftflotte 3. En framåt. Inga av våra skadroner kommer att vara redo känns det som. Men vi har kämpat igenom det förut och kommer göra det ytterligare. Det är dock dags att bryta här. Så att ni är välkomna tillbaka nästa tillfälle. Och det är klockan 14.00. Den 22 augusti. Välkomna åter. Toodaloo!